och välkomna tillbaka till Sueys husvagn. Där hon skulle ha varit då, som ni minns, men Lukas har tagit henne och har även Mia också. Vi har just kikat på ett kassettband, vilket jag kom på nu att vi ska lägga tillbaka här i, så att vi får lite mer plats. Och vi har fått två kort här, både blått och rött, som vi behöver. Och vi are not alone. Det råkar faktiskt vara så att det finns lite monster här ute. Någonstans. Jag har ingen maskott, så jag kan säga. Så måste jag så här. Då funkar bara med. Försvinn! Jag vill inte ha mer att göra. Värdelös. Jaha. Det var ju enkelt. Oj. Let's do this. Han har verkligen gjort det fancy. Let's play. Lukas, han leker med oss. Jag känner att jag sitter för nära. Jag vill inte gilla det här. Där har vi Lukas. Han ser ju riktigt. Ethan. Ethan. Hold on. I got some for you. Looky what I've got. Vad är det? You know what this is for? Nej. You know what Zoe wants to do with this? Nej. Ingen av dem. She thinks this thing is special. No, Ethan. That ain't special. This right here is special. You see, Ethan. Everybody wants to turn back the clock. What? What, Evelyn? I'm just trying to show him not everybody wants to go back to how things were. There's a stupid bitch. She doesn't understand that I don't want to go back to how things were before my father found y'all. Not everybody wants to turn back the clock. So Ethan, Ethan. You can crawl around underneath that filthy, rotten house all you want looking for them ingredients, but you ain't gonna find a goddamn thing, Ethan. You don't need that serum? Ooh, baby. You're gonna have to come through me. You hear? Now, come on, Ethan. What do you say? Oh. Fuck!
Det kan man ju lugnt säga. Finns det någonting att hämta här kanske? Jag skulle faktiskt vilja ha lite krut, lite ammo. Nej, det här är varenda jag får. Bara kolla om det fanns något då. Det ligger huvudet som jag vill ha, för jag fick en bild. Nej, vänta, vänta, det huvudet. Klart jag har. Fan. Ja, han är riktigt galen. Där har vi vet. Precis vad jag letar efter. Men det finns inget annat här typ som jag behöver. Repairkit. Ja, just det. Men huvudet då? What the heck? Det var någonting jag missade antagligen. Sen att jag kunde klättra igen det. Very well. Och här fanns det inget heller. Vänta lite ifall jag har ju inte så mycket när jag gör så. Oj, fan vad sneaky. Fan. Kan jag spara här? Nej.
om han är fallat. Who knows? Ah, det är det här, ja. I know. Fucking password, right? Why don't you try 0814? No, 0621. No, it's 0514. Oh, come on. Take a chance. You never know. Skulle jag akta på mig? Okej. Oops. Jaha. Okej. Lite svår att undvika, alltså. I know. Fucking password, right? Why don't you try 0814? No, 0621. No, it's 0514. 0514. Oh, come on. Take a chance, you never know. 0514. De andra koderna. I need to find the password. Det är ju så jäkla lätt att hitta också det lösenordet. Jag mår bra så att det är lugnt. Ja. Ja. Jag tänker faktiskt stanna här och tacka dig för att du har tittat på det här avsnittet. Vi får se hur jag kommer in där och vart vi hittar lösenordet någonstans. Jag får väl springa runt och leta lite. Tack för att du har tittat. Glöm inte bort att prenumerera och gilla den här videon. Så vet ni att vi ses i nästa klipp, som vanligt. Ha det bra! Hej då!